Ja, jag har köpt lite nya grejer. Dels har jag köpt ett begagnat tangentbord från Albert. Ett Q-pad MK50. Och sedan har jag köpt Funk MS2. En ny datormus. Så jag tänkte vi kunde öppna upp lådorna och titta vad som finns inuti. Även fast vi vet vad som finns inuti redan, men det kan ju vara kul att kolla hur skitigt tangentbordet är efter att Albert har haft det. Boom! Fint nätpackat. Kolla, det är ju mat emellan tangenterna. Titta! Vad fan är detta? Förvånar man inte om man ligger könshår alltså. Så ser det ut. För att riktiga pros har ju orangea tangenter på vast. För det är man extra bra på CS. Jag tror vi får plocka isär det här och rengöra. Här är den nya datorn som jag köpte ny faktiskt, för att why the fuck not. Jag får med min installationsskiva. Det känns som att det installerar sig själv typ, när man sätter i den, är det inte så? Jag tror det är till alla knappar på den, så du kan programmera den här exakt. Jag ska lägga inte så. Sjukt skönt material tycker jag. Så finns det fyra knappar på sidan. Den är ju gyllene när man surfar dem. Så två där uppe, vad man nu ska de till, och så en där. Granat, kniv, flash. Granat, kniv, flash. Och sen så har jag fått en ny datormusmatta också. Det är Bluescar som var på Dreamhack Winter och hämtade hem Corsair Gaming. Så behövde inte han den, så fick jag den. Så kunde jag byta ut min Telia-matta som jag haft sedan Dreamhack Summer 2013. Ska vi ge oss på och plocka isär den här tangentbordet? Ja. Fram med handspriten då. Hur fan ska man göra detta då? Ska man bara dra rakt upp eller? Det är inte bakgrundsbelyst, vilket är lite tråkigt, för det sa jag till mig själv att jag skulle handla när jag skulle handla nytt, men sen vill jag bara sälja sin. Det är nästan roligare än att köpa nytt tangentbord. Nu när man får trimma dem, mecka med dem, städa dem, tvätta dem. Lite som att köpa en... en ny, gammal spelkonsol. Ja. Alltså, som du gjorde med Nintendo 64-kontroller och så. Ja, man bara öppnar upp dem och rengör och sånt. Det är lite lugnande på något vis. What the fuck? Det där, det är ris. Nu är vi nöjda med det. Så nu ska vi... jag ska i alla fall topsa med lite handsprit här emellan. Så ska vi rengöra dem också. Vad är fan mat på det? Så nu är det bara till att sätta tillbaka alla knappar, så är det redo att gamea lite. Alltså har ju för fan fucking beläggningar överallt. Vad är detta för kräk man köpt tangentbord av? Kolla, fjärna. Skit alltså. Det är ju så här det blir. Få
folk sitter och drar en handtralla framför datorn. Då har man tagit på sitt kön som man tvättade för 2 dagar sedan. Sen så börjar man surfa med sina äckliga kukfingrar. Det blir så här äckligt på tv-bordet. Och så tar vi granatknappen där. Så. Nu kan man använda detta utan att få Ebola. Sådär, då vet ni hur det ser ut när man plockar upp ett begagnat QPAD MK50 och en ny Funk MS2. Tack för att ni tittade. Hej.